Bandit och Jess Glynn med Rather Be i morgonpasset i P3. Ursäkta, det satt någonting i min hals. Jag ber om ursäkt. Vi pratar om pungen här idag. Det är Lars Werdelin som är här, professor i paleontologi. Vi är vänner från förra gången du var här så pratade du om rewilding. Nu är det pungen. Du kan så mycket om så många olika saker, Lars. Vår egen in-house Ross, fast coolare. Ja. Och det kommer väldigt många lyssnarfrågor via både sms och mail. Frans skriver så här, fråga till gäst. Skulle den, pungen alltså, kunna vara lokaliserad på ett bättre ställe om vi bortser från invändigt? Till exempel på axeln eller under armhålan, etc. Jag tror inte att någon av de ställena skulle vara bättre om man börjar tänka efter ordentligt. Under, i armhålan är jätteopraktiskt. I armhålan väldigt opraktiskt. På axeln, då vill man inte bli klappad på axeln av någon. Nej. Då. Och det skulle vara väldigt pinsamt. Så den sitter ändå förhållandevis... Den sitter nog på det bästa stället den kan sitta, tror jag. Frans undrar också, och det här är ju jättemånga som undrar varför det gör så satans ont. Att slå eller klämma eller ja. Alltså det, att göra ont, det beror ju naturligtvis på att det finns väldigt mycket nerver som mynnar där. Så att just vid slag så gör det ont. Men varför det gör så ont som man liksom mår illa och vill kräkas, det vet jag inte. Men är det samma sak, är det bara oss eller gör ont på alla däggdjur? Ingen aning. Okej. Men man... Testa inte. Nej, precis. Jag tänkte just det. Nej, nu ska vi inte göra några experiment här. Nej. Det är någon annan som skriver, pungen ja, intressant ämne. Tänk att jag hade så lite kunskap om något som finns så nära ändå. En fråga jag funderar över sedan jag träffade min man är om det går att ha spermier av bara ett slag. Alltså bara X eller Y-bärare. Hans släkte är bara män från hans mamma och moster ner. De senaste 15 födda är killar. Kan det vara någon ärftlig grej eller är det slump helt och hållet? Nyfiken. Man kan inte ha spermier av bara en sort, men det är inte en slump heller. För att man kan, alltså, alla producerar ju både spermier med X-kromosomer och spermier med Y-kromosomer som blir tjejer och killar. Mm. Men den ena sorten kan vara mer livskraftig än den andra. Mm. Och då liksom vinna i det här racet till ägget. Och dessutom så är det så att har man fått en kille, säg, så är sannolikheten att få en kille nästa gång lite större än 50%. Mm. Och det är därför som det kan vara så att man får liksom fem killar på raken. För att sannolikheten att få killar ökar. Per Alén skriver, är det sant att tempen på spermien är det som avgör könet på fostret, typ en halv grad upp eller ner? Nej, inte hos män, inte hos människor, inte hos däggdjur. Men däremot så bestäms kön hos vissa kräldjur, bland annat krokodiler, av temperatur. Mm-hmm. Okej. Okay. Så att de kan styra genom att hålla äggen vid en varmare eller kallare temperatur, kan de styra vilket kön det ska bli på ungarna. Mm. Vet man om de aktivt gör det? Ja, det gör de. Jaha. Ja, okej. Okay. Cool. Krokodiler är smarta. Jaha. Oj. Det är nästa ämne. Ta väl hand om sina ungar. Mm. Uh-huh. Jonka skriver, hallå, intressant program. Men hur är det med till exempel blåval då? Den har ingen pung på utsidan. Valar har, i och med att de är vattenlevande, så har de ett annat system för att kyla ner testiklarna med hjälp av blodflödet. Så att blodflödet åt ena hållet avlägsnar värme från testiklarna och blodflödet åt andra hållet tillför värme. Så att på så vis kan de reglera då okay. temperaturen på testiklarna och temperaturen när spermierna bildas. Mm. Mm. Det skulle vara väldigt, det är väldigt opraktiskt. Det finns öronsälar eller pälssälar har pung. De är ju också havslevande. Mm. Men de flesta havslevande djur har ingen pung. Just för att det är lite sådär hydrodynamiskt opraktiskt att ha någonting som släpar efter. Men hur stor pung har en blåval då? Ja, den har ju ingen pung, men den har väldigt stora testiklar. Ja, just det. Testiklar. Jag vet faktiskt inte exakt hur stora de är, men om man tänker, jag menar, de är ju inte riktigt i proportion kanske till storleken. Storleken på testiklarna är lite grann beroende av vilket sort parningssystem man har. Jaha. Så att vi har sådär
mittemellan testiklar för att vara till vår djurgrupp, alltså de människoaparna. Gorillor som är väldigt monogama, eller som där en hanne kan dominera ett antal honor och inte konkurrera så mycket med andra hannar om dem. De har små testiklar. De behöver inte ha så mycket spermieproduktion. Medan schimpanser, där det är väldigt mycket parningar kors och tvärs, framförallt bonobos och dvärgschimpanser, de har väldigt stora testiklar för att då konkurrerar spermierna från olika hannar. Så går det där tillbaka väldigt till de här färgglada och stora? Och ja, är det på samma sätt fast då? Fast det är lite grann på samma sätt. Ja. Men varje bonobohona kan para sig med många hannar. Och då konkurrerar ju de olika spermierna med varandra. Och då gäller det att ha mycket spermier, mycket spermier och stora testiklar. Jag har kollat upp blåvalens testiklar via internet. Och internet säger att penisen kan bli uppemot 2,4 meter lång och att testiklarna kan väga cirka 500 kilo. Jaha. Så det är ingenting du bänkar. Men det är ju väldigt stora djur. Men det är a lot of balls. Ja. Som sagt, det är ett djur som kan väga 100 ton. Så. Ja, exakt. Det måste höra ihop. Rickard skriver, hej morgonpasset. Om nu jordens temperatur kommer att öka, då kanske evolutionen ser till att sänka vår kroppstemperatur och därmed försvinner pungen? Frågetecken. Så mycket kommer ju inte. Då ska jordens temperatur öka ganska mycket mer. Det hade inte hänt så mycket på, vad sa du? 65 plus miljoner år. Och då har temperaturen på jorden varierat ganska mycket. Just det. Så troligen inte. Nej, det kommer inte. Däremot så hade vi en liten fråga här i studion i pausen om alltså testiklarnas rörelse upp och ner. Ibland så har man ju det som kallas för pansarpung, som att testiklarna drar ihop sig mot kroppen. Ja, just det, när det är kallt. Och andra, ja precis, när det är kallt. Och när det är varmt så hänger de ner och dinglar. Det finns alltså muskler inuti pungen som styr det där, som flyttar testiklarna beroende på hur varmt eller kallt det är i omgivningen. Och det går ju också, det kopplar ju också till den här någonting som minst jag fick höra när jag var barn. Mm-hmm. Och det är att man ska inte ha tätt åtsittande kläder för att det är dåligt för spermierna. Mm-hmm. Och det är faktiskt sant. Aha, för då värmer man upp för mycket. Jaha, okej. Så, ska man ha optimala spermier så ska man ha löst sittande kläder. Hip-hop alltså. Typ, och boxers och inte, inte briefs. Okej. Jo, jag har hört att indianer värmde upp sin pung över en eld för att spermierna skulle bli slö eller dö. Vilket skulle fungera som ett sätt att kunna ha sex utan att göra en kvinna gravid. Är det sant, undrar Carl? Ja, jag skulle säga att det är sant. Jaha. Det är inte någon bra preventiv metod, men det skulle funka. Okej, ja. Absolut inte något jag rekommenderar. Nej, bra där. Nu ska vi se här, Lotta skriver: hej morgonpasset, tack för ett superbra program. Jag undrar hur länge spermier lever innan befruktning sker. Skiljer det sig från om det är tjejspermier eller killspermier? Hur länge lever de innan de dör om de är i befruktat ägg? Har det gått? Om de spermierna in. Nu får jag återigen säga, om det är några läkare som lyssnar här ute så får ni gärna rätta mig om jag har fel. Men jag vill mena så att om spermierna är kvar inne i, det finns alltså ett organ i kroppen som lagrar spermier. Mm. För man måste ju, ska man ha ett ejakulat så måste det ju ha lagrats på ganska mycket. Mm. Och då har jag för mig att, alltså, att spermierna kan hålla sig där i en vecka eller någonting i den stilen. Det är dagar i alla fall. Okay. När de väl har kommit ut, då har det väldigt kort livslängd. Ja. Då gäller det att pinna på mot det där ägget jättesnabbt. Ja. För att då var de, jag menar, det är inte minuter, men det är kort tid. Alex undrar, hur ser det generellt ut för djur som lever i kallare klimat, till exempel isbjörn? Word, Alex. Ja, de har ju pung, men den pungen är ju omgiven av väldigt mycket varm päls, så att de lever ju i en miljö där det gäller att hålla spermierna, testiklarna, varma och inte kalla. Precis. Så att, men så det tar pälsen kroppen. Men de har pung precis som alla andra rovdjur. Alla björnar. Vi ska fortsätta snacka alldeles strax i morgonpasset i P3.
Imagine Dragons med It's Time i morgonpasset i P3. Finns det fler såna här märkliga delar av kroppen som är lite på något sätt felkonstruerade? Det känns ju som att man tar i, men du förstår vad jag menar, Lars. Jag förstår vad du menar, och det finns ganska många överhuvudtaget. Så men om det är någon här som har haft ont i ryggen, ont i fötterna, ont i knäna. Ja, kan många känna igen sig. Stämmer. Precis, det kan många känna igen sig. Allt är ju kopplat till att vi går på två ben istället för på fyra som våra närmaste släktingar. Mm-hmm. Och det är, så vitt vi vet, så är det en övergång från fyrben till tvåben som gick ganska fort. Och där fick ju evolutionen liksom knåpa ihop det som den kunde för att få det att gå ihop, och det har ju sina sidor då. Alltså, men skulle vi må bättre om vi gick på alla fyra? Ja, åtminstone så skulle vi, jag menar, vi skulle inte börja krypa på alla fyra nu, det skulle förmodligen inte gå så bra med. Men många av de här liksom folksjukdomarna, om man säger, som ortopeder får ta hand om, är kopplade till att vi går upprätt, för att vi belastar ju kroppen på ett helt annat sätt än vad vi egentligen borde. Vår kropp är ju anpassad till att vara fyrfota djur egentligen. Okay, och då belastar vi ju fötter och knän. Och så här, vi belastar ju två ben istället för fyra. Det känns ju som att det skulle ändå liksom växa bort då, eftersom vi inte har några planer på att gå tillbaka till. Men det blir ju lite grann så att det blir låst. Man låser ju in sig liksom i ett system. Ja. Det är som IKEA och sexkantsnycklarna. Man är liksom fast i att det måste vara dem, för att det går inte att ändra nu. Så att, och det går inte att backa det här evolutionära bandet och göra om och göra rätt. Utan vi sitter där med ömmande fotvalv och problem med knäna. Och hallux valgus. Ja, och ont i ryggen. Precis. Mm. Och alla de här sakerna, det är den upprätta gången. Som, ont i nacken. Våra nackar är ju anpassade för att vara i horisontellt läge. Ja, just och sen det. Är det liksom när man... Det är inte konstigt att det är så många som har ont i nacke och rygg och knän. Nej, men det är inte alls konstigt. Det är en effekt av att evolutionen har ju liksom jobbat med det som fanns att jobba med. Det är inte optimalt konstruerat. Det är ingen designer som har suttit och liksom knåpat här och prövat ut olika sätt. Men varför reste vi oss upp och började gå på två ben då? Det är ju det stora mysteriet. Det är snart ett till program här. Nej, men, och det gick snabbt också, sa du? Det måste ha gått ganska snabbt. Den här vanliga bilden som man har av liksom den här grottmänniskan som går liksom nerhukad, så är det ju inte. För att det räcker ju med att man prövar själv att gå på det viset, lite med krumma ben och lite, det är ju väldigt jobbigt. Ja. Och det skulle ju liksom sållas bort väldigt snabbt av evolutionen. Så att de första som gick upprätt gick förmodligen upp, det gick väldigt snabbt att gå mot en bra upprätt gång. Mm. Men det har ju ett pris då. Mm. Och det priset betalar vi än idag. Mm, tydligen. Ja. Men de har i alla fall vett att behandla sina pungar. Ja. Luftigt. Precis. De hade inte tätt åtsittande kläder och briefs. Nej, precis. De hade inte boxers och löst åtsittande kläder heller. Nej. Men visst, de var kanske mera optimalt. På det sättet. Precis. I alla fall. Ja, exakt. Det är någon som undrar angående pungen då, varför den rör på sig hela tiden. Ja, det ser ut som att den lever. Det är just för att den håller hela tiden på att reglera temperaturen för testiklarna. Mm-hmm. Ja. Så att är det kallt så drar vi ihop oss, är det varmt så slappar vi av oss och så hänger de lite längre bort från kroppshålan. Mm. Så att det är ett väldigt dynamiskt jobb. Dynamiskt system. Kan man stoppa upp pungen igen när man har fått den? Vad menar du? Upp i kroppen. Ja, det kan man, men det är inte någon bra idé. Nej. Kan man? Nej, men alltså ytterligare bara en sak som jag inte rekommenderar att man försöker göra. Men bara en liten stund? Nej. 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 Gör inte så. Vad då? Ont. Ah, ja, okej, men nu är ni män och vi tänker precis på hur det känns. Ah. Men liksom, finns det någon medicinsk anledning till att man inte skulle göra det? Ja, det gör den nog. Jag kan inte komma på det på raka. Mm. Men jag tror inte riktigt att det går ju inte att stoppa in den in i kroppshålan. Man kan ju trycka upp dem ett stycke mot kroppshålan. Men aj.
Jag håller på att fundera på hur det skulle gå till. Det, jag tror inte att det är en bra idé. Det är väldigt dåligt. Det verkar inte så på någon av er. Det är en klart tveksamma båda två. Lars Werdelin, tusen tack för att du kom hit och pratade en hel timme om pungen. Tack snälla. Tack för att jag fick vara här. Beatrice Eli med Girls. Jag lämnar över till Simon här. Petra Nyheter, dags. Ja, det är det. Mm. Och Petra Nyheter klockan 9 ska börja med att du som pendlar till jobbet riskerar att må sämre än andra. Du som pendlar långt till jobbet, du löper högre risk att bli stressad och få svårt att sova ordentligt om man jämför med de som kan gå eller cykla till jobbet. Och ju längre du pendlar, desto värre blir det, visar ny forskning från Lunds universitet. Dessutom så får pendlare oftare högt blodtryck, hjärt- och kärlsjukdomar och problem med sin vikt. Men pendlare är inte de enda som mår dåligt, för lärare blir mycket oftare sjukskrivna för utmattning, depression eller andra psykiska diagnoser jämfört med andra. Det här visar en sammanställning som Lärarförbundet har gjort av Försäkringskassans siffror. Eva jobbar på en högstadieskola i Dalarna. Man sover dåligt på nätterna, man känner sig misslyckad. Man mår inte bra överhuvudtaget och har sånt här. Det här är liksom ett jobb som man alltid känner att man har misslyckats. Så kan det vara. Man ska vara gjord av sten om man ska ha det här jobbet idag. Förra året så var det nästan 50% vanligare att en lärare i grundskolan var sjukskriven med psykisk diagnos jämfört med andra. Och Lärarförbundets ordförande Eva-Lise Sirén ser flera förklaringar till det. Det ena är att det har fallit ett berg av administration, papper, planer, mallar och matriser över läraryrket som tar tid från eleverna och arbetet med dem. Och vi ser också samtidigt att det saknas andra yrkeskategorier som stöd för lärarna att kunna vända elevernas resultat.
Vi stannar i skolvärlden, för regeringen vill att forskare ska få fasta jobb snabbare. Det ska vara ett sätt att få bra folk att stanna på de svenska universiteten och att få fler kvinnliga forskare, eftersom kvinnor ofta väljer bort otrygga jobb enligt utbildningsminister Jan Björklund. Men rektorn på Stockholms universitet gillar inte det här förslaget och säger att det faktiskt behövs en hel del tid för att forskaren att bevisa att hen håller måttet innan hen får ett fast jobb. Nu ger sig Markus Krunegård in i politiken. Det gör han i en ny kampanj för fackorganisationen LO, där han tolkar Ted Gärdestads gamla låt Vilken härlig dag. Steg upp på morgonen innan min dag. Låten kommer att höras i en politisk reklamfilm som LO lanserar nu i dagarna och som en del av sin valkampanj. För en månad sedan berättade Fi att de skulle släppa en valskiva där ett 50-tal artister medverkar. I samband med det ringde P3 Nyheter runt till alla riksdagspartier för att se hur många som kommer satsa på musik inför valet. Vänsterpartiet svarade att de kommer göra det i någon form, och Sverigedemokraterna berättade att de tänker släppa en vallåt. Kristdemokraterna, Centerpartiet och Folkpartiet kommer däremot inte att ha någon särskild musikdel i sina valkampanjer. Miljöpartiet och Moderaterna var osäkra för en månad sedan, och samma sak gäller nu. De vill inte utesluta att det kan bli en musiksatsning. Samma sak gäller Socialdemokraterna. Vi har även pratat med Svenskt Näringsliv som säger att de inte kommer ge sig in i valrörelsen överhuvudtaget, eftersom de inte är intresserade av att stödja något visst parti. Berättade Hugo Renius. Och om du vill skaffa dig bättre koll inför valen så rekommenderar vi Sverigesradio.se. Där kan du nämligen testa vilket parti som passar dig bäst. Det är en jätteaffär på gång i läkemedelsbranschen. Det är amerikanska Pfizer som bekräftar att de har lagt ett bud på AstraZeneca. Det rapporterar nyhetsbyrån Reuters. Och om den här affären går igenom så blir det en av de största i läkemedelsbranschen hittills. Det blir en solig dag i södra halvan av landet, men det kan dra förbi en del moln i Svealand under eftermiddagen. Södra och mellersta Norrland får växlande molnighet och lokala regnskurar. Längst upp i norr blir det grått med regn eller snö i fjällen. Från omkring 20 grader i söder till 10 grader i norr och runt nollan i Lapplandsfjällen. Jag är tillbaka med en ny nyhetsuppdatering klockan 10. Tills dess får du sista timmen tillsammans med Morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.